1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 frågor! Det är 11 frågor som jag faktiskt skulle kunna ha svarat rätt på. Jag fick inte en rätt, jag fick inte en rätt. Alltså, varför är du glad? För att jag trodde jag skulle få as mycket mindre. Det här visar ju någonstans att jag faktiskt är en människa. Nej, men Bianca, det är du. Ja. Här har jag ändå skrivit lite. Nu kan detta härliga, stora, fräscha bubbelbadkar bli ditt. Badkaret har sällan använts förutom när Pernilla Wahlgren varit i farten och njutit naken av sitt bubbelbad. Du är så störd. Ja, du kan ställa dig där inne, snälla. Nej. Alltså, mamma, som de flesta vet vem de är, och alltid bara så här, hon kommer med matkasse och resväskor och jada jada. Nej, jag har precis ätit frukost, men ja. Där är min dator. Ta inte ner min dator. Ge dig resväskor utanför. Okej, tack. Hej då, hörru. Då skäms man ju. Lycka till! Då gör man ju det. Mamma, håller tummarna. Oh my god. Lägg inte jackan där. Jag ska inte... Sänk att jag inte ska lägga jackan där, när jag för fan ska ta med den och gå! Mitt temperament är väl väldigt upp och ner. Men jag har jobbat på det. Jag är... Det blir bättre och bättre, faktiskt. Då ska vi se. Då har vi caesarsallad. Jaha. Och sen är det husets hamburgare. Och sen taco pie eller pommes. Tacos på en paj. I don't get it. Okej, tack så mycket. Det är två olika grejer. Paj får vara ost- och skinkpaj kanske, inte tacopaj. Kom igen. Vad är nästa grej liksom? Carbonara burgare liksom. Hallå, det är Kristina. Men tjena, det är ju Bosse Gustav här. Ja, hej. Bianca gick precis på toaletten. Hon, okay. Hon var lite dålig i magen. Va? Okej. Okay. Ja? Eller, hallå, det är du. Alltså, jag tror han tror att jag är sjuk i huvudet. Hörs det någonting? Jag tror han tror att det är jag som sitter och dricker liksom tequila här, ensam. Det måste jag ju tro, men jag fan tror att Pernilla Wahlgren, 50 år gammal, sitter och busringer. De har gjort mig besviken. De har gjort dig besviken. Men jag vet vad jag vill ha. Vad vill du ha? Jag vill ha en stor. Du vill ha en stor. Ja. En jättestor. Kära publik, tack för att ni kom, tack för att ni kom. Tack. Mamma, när du ändå talar om så vill jag. Jag vill också ha. Mamma, jag vill också ha en stor. Jag vill också ha en stor. Men inte förstår. Är det någon som vill ha en stor? Är det någon som vill ha en stor?